och välkomna. Funka. Kul. Salt och vatten. Med Valfo och Pavlin. Vi lagar inte lika mycket. Titta, vi kan spela in. Ja. Idag kör vi till dropper. Som många på skolan har efterfrågat. Vet inte. Det hände någonting, men nu är vi tillbaka. Ja. Så. Åh, oh, vad kul. Det spelar då. Jaha. Så spår. Okej. Okay. Så är det en buggad gris här. Jag sa att den var buggad. Mm. Vad heter första banan? Vänta, vänta. Vad heter första banan? Madness. Ja, den här bara. Och tyvärr så vet vi inte vad de heter, men vi hoppas att ni gillar videosarna. Men jag tryck på andra knappen då. Dra i spaken. Hallå. Oj, nu knackar de på dörren. Då. Nämligen. Wow, wow. Åh, oh, herregud. Åh, oh, nej. Oj, nej, det drog. Åtta. Den här vädern är så buggy. Så. Så ska jag ha. Förlåt om det är lite buggigt här. Men. Jag tycker i alla fall att det är kul. Du ska inte röra dig. Jag vet. Och det är så... Nej, du ska inte röra dig. Okej. Okej. Så vi kör varannan bana. Ja, det här är svårt. Ja. Om det tar för lång tid någon gång. Så kanske vi klipper. Bara kanske. Och så. Fails. Ja. Jag heter tyvärr Happy Lindqvist som jag gör det i hundnätterna. Om ni hör så att det är konstigt så äter jag morot. Ja. Det gör jag med. Fail inte. Alltså, det lägger så mycket. Man ser ju ingenting. Det är så roligt. YOLO! Mm. Ah! Vad är... Vi klipper lite. Ja, så snart. Hej, hej! Nej, nu är vi tillbaka där. Vi har tillat med. Och där är det kista. Och jag råkar göra sönder. Fast det får man inte. Ah, så. Håller du morot i andra handen. Vänta. Ganska bra jord. Eller mycket bra jord. Det är faktor där också. Den är faktiskt mycket svårare än vad den ser ut. Mm. De andra som Figgin och Whippet, de klarar ju... De klarar den på första försöket. Ja. Vi har spånat. Sätt dig. Va? Checkpoint? Ja, oh, just det. Dit bort ska vi. Fall. Nej! Fall. Den här är asbra. Åh, jädra. Du ska in i vattnet där på andra sidan. Där. Gud, den här var assvår. Jag testade den en gång. Varför håller du diamanten? Du ska lägga in den i änderkistan. Nej, men jag håller i den. What? Det här är mega svårt. Jag lovar det. Subaka. Wow.
Alltså, jag vet inte om vi kommer klara den här. Får jag testa? Vänta. Jag är inte helt säker på det faktiskt. Vi har gjort 13 fails redan. Oj då. 14. Hoppas detta. Vänta. Jag kan klara det. Det var jättenära. Vi bara ser en sak. Det laggar lite mer. Ja. Och man kan inte riktigt hålla koll på vilka knappar. För att det gör Gära då, min kära. Nu, in. Okay. Nej. Vänta. Jag vill testa. Men vänta. Mm. Vad är det? Oj! Hopps. Oj! Oh. Hjärtat ligger där. Hjärtat bara ploppar ut. Ja, som sagt, det laggar väldigt mycket när vi... Och Andy-kistan har buggat omsedling. När vi spelar in så laggar det väldigt mycket. Så... För att vi kan inte klippa alla. Nej. Då kommer det ju, då är det ju inget att se på. Exakt. Nej, nu! Jag var inte kan om mig så dålig. Ta den här öppen hela tiden. Jag är dålig. Nu kör vi. Nej! Nej! Ah! Upp med inventoriet mitt i fallet. Får jag pröva igen? Vänta. Nu kör vi. Pizza pressure! Vem är det? Och jag där... Nej! Ah! Nu kör jag igen. Man ska hålla sig nära marken, tror jag. Åsnefarfar. Jag är en åsnefarfar. En åsnefarfar. Nej! Du hamnar i vattnet precis och tappar hjärtat. Mammas hjärta, det är fjärta. Måste fjärta på mammas hjärta. Yay! Nu! Nej, du... Nej, men vänta, kistan är där inne. Långt där inne. Va? Där, dit. Lite mer. Där är kistan. Här. Nej. Jag dör. Nej, det gör du inte. Här är kistan. Jag har sett på jord. Ni kanske inte ser. Men vi kanske ska se på all brightness. Ja, det gör vi. Inställningar... Synfält, nej, inte synfält igen. Musikljud. Jaha, ljud. Klar. Klar! Ja. Mm. Språk. Ja, det får det vara så här. Klar. Ja. Tyvärr, mina kära tittare, vi är ganska dåliga på Minecraft så vi vet inte riktigt så mycket om det här. Men titta, det ser ju värsta... Det är jättekult. Men tänk att jag klarade det. Ja. Och nu ska Walter känna till barn. Och titta, Walter, vad ascoolt. Walter, vi måste fortsätta om vi... Det där är en... Vad är det där? Walter, vi måste fortsätta okay, om vi ser men igenom. Det är någonting där. Är det en kossa? Ja, det är en kossa. Det är en kossa! Jag vet. Och där är den, och du måste sätta spån. Annars måste vi göra om den här. Och det är inte kul för tittarna. TP. Men då är det ju, då behöver vi... Och så, vad är det där? Vi måste sätta spån. Jag vet vilken det är. Vänta, du måste titta så att det blev sett spån. För annars så, jag kan inte göra om den här banan. Så, så. Så, så. Så, så, så. Så. Vad heter den här? In the middle. Nej! Den här är... Asläskig. Ja, den är jätteobehaglig. Jag bara... Yay! Den här är lättare än alla andra typ. Fast den är obehaglig. Så är kistan här någonstans också. Pizza pressure. Den kanske ligger i vattnet. Nej, den låg här. Jag såg den när... Tittarna såg säkert också. Där. Ja, jag sa ju det. Eller, nej, det sa jag inte. Men jag sa att... Tittarna såg nästan, den låg här någonstans när jag hoppade. Och jag såg den. Yay, där är den. Yay!
Och nu är det min tur. Och där, det här är så coolt. Där. TP. TP. Nu har den här kistan inte byggat upp. Vänta, vänta, du kan inte säga. Jag ska inte, jag ska se vad... Cars, bilar. Du, du kommer falla i... Jag vet, jag vet, jag vet. Det kommer vara en bil som är vatten, så. Nej, två bilar som är vatten. Ja, men du förstår. Jag kan fuska och säga vilken det är, men det gör jag inte. Du gjorde ju just det. Nej, jag sa inte vilken det är. Öppnas då. Klicka på spaken. Uff! Nu ska du till... Den där! Oj, okej. Okay. Nu ska jag till den. Jag vet. Den stora lastbilen. Mammas lastbil. Det är mammas lastbil. Mamma har en kram i sin lastbil. Lastbil. Och så vet jag också var kistan är. Man ska vara lite längre hit. Fail! Var det inte alls? Nej, det var inte fail. Det var det jag sa! Det var jättesvårt. Tycker jag. Farfars limpa. Och det får jag till. Oj, det är buggat. Eller det här, hela den här videon kommer bli buggig. Jag kör så här. Kolla neråt. Gör så att jag kollar neråt. Ja. Oj, shit. Nej, oj. Och styr jag med de här. Shit. Får jag testa? Nej, men får jag har det här nu. Andra hållet. Oj, shit. Hit bort. Hallå. Och så i mitten ungefär. Walter. Ja, men jag försöker. Ja. Kör. Oh, shit. Oj, nej. Nej, inte i Italien. Walter. Du klickar ju tillbaka. Jag råkade. Ja, verkligen. Ja, jag råkade. Du råkar ju allting. Ja, jag råkar allting. Jag är så råkig. Jag heter Roger Äger. Du ska bara kolla neråt. Det andra bryr jag mig om. What? Det laddar inte in. Ha! Jag klarar mig. Bug. Nej, jag landade i den här. Gjorde du? Kistan måste vi hitta nu. Ja, men jag vet var kistan är. Var? Men då får jag försöka hitta den. Var i storstaden? Dit bort. Men jag kan. I det huset där. Ser jag den? Här ute? Nej. Här är inne. Fjärde banan avklarad. Femte är till mig. Då går man tillbaka. Där. Mycket roligare än vanliga Minecraft, tycker jag. TP, wow! Och så. Bonjour! Där har du buggat. Nu buggar jag kistan igen. Fjärde banan avklarad. Nu är det till mig! Nej, vänta. Sätt spen! Varför sätter du? Sätt night! Nej. Not set night. Sätt dig. Så, Walter. Ja, gör bara som du säger. Mine. Nej, det här, det är skitsvårt. Man ska akta sig för spåren. Titta här, jag är beredd. Nu ska jag inte klicka på inventoriet. Wow! Jag sa ju det! Chibalochi. Man ska inte akta sig för spåren. Ska man inte? Jag menar man ska akta sig för spåren. Jag kan inte svenska, Tage. Nej, kanske du inte kan. Det är kul för dig. Nej. Du ser så galen ut.
Där buggar det till. Nej, mitt hjärta är lossnat. Bara hoppa ner. Nu kör vi parfar, farfar! Farfar, parfar! Parfar, parfar! Nej, den där måste vi köra om. Det är bugga. Ja. Jag vet i alla fall på kistan. Det gör ju inget. För att det är bugga och vi kan... Vi måste klara den. Vänta, det går inte att köra om. Jo. Nej. Eller vi kör så här. Tyvärr, kära tittare. Tyvärr. Jag kan. Och lite närmare. Jag bara... Kör! Okej, vi kanske behöver avsluta den här videon så kan vi synas i nästa deadrop. Som kanske två. Och det här. Orkar inte! Vilken är vi kommer nog lägga ut deadrop-videosarna på lördagar. Ja. Kanske en till idag. Eller vi kommer säkert göra en till idag. Och det här är... I hate! Ja, men i alla fall. Vi kommer nog lägga ut deadrop-videosarna på lördagar. Så vi syns nästa lördag. Herregud! Och jävlar vad den flyger. Hej då!